Men just det, du måste mala. Nej, det måste jag inte. Jag har kapslar på mig. Jag kände, nej, nu ska vi ha malet kaffe, kände jag. Malet? Nymalet kaffe. Och så vill jag, det var några veckor sedan vi gjorde det. Jag tänkte jag ska uppdatera mig på hur mycket kaffe vi behöver. Nu har jag fyllt den här början. Och så ska vi ha viven. Om du vill ha kroppsvela. Jävlar, vad har jag för... Vad har jag? Ingen ordning på någonting. Vivian-kopparna. De här två Vivians-kopparna. Åh jävlar vad svettig den var. Nej, jag tror inte jag kan skära den. Jo, det går. Men jag måste få skriva så mycket. Vilken har du hår där? Ja. Eller en fläck. Ja, det var ett veck. Pillar du med mellan benen? Nej, jag pillade bredvid. Bredvid mellan benen. Tungvecket. Jag har aldrig tyckt för att det luktar gott av kaffe. Hon reste sig upp och Det får vi se när vi hamnar. Det finns ju ett mått här i. Ja, det går faktiskt att ha lite till. Oj, vad det börjar blåsa igen. Jo, man kanske inte för mycket. Det blir bra. Är det bra? Mm. Det var en feeling där. Spännande tycker jag det ska bli. Se om det funkar. Ungefär halva min kaffekvarn. Alltså halva behållaren är det kvar när man har fyllt den stora kapsel. Den stora kapseln. Det här är den lilla. Men när man fyller upp den stora kapseln till strecket där uppe. Då är det hälften kvar på den kaffekvarnen som jag har. Om man blandar kaffet lite. Det man kan göra det är att blanda lite grann så här. Så perfekt skulle jag säga. Har du halverat? Vi tänkte, nu när vi är här i Edsbyn, så tänkte vi att vi skulle besöka Fibre. Det är en fabrik här i Edsbyn som tillverkar de här. Och Carola, hon är storkonsument av de här. Hon köper lådor på nätet och de är jäkligt goda. Och det är sockerfritt allting då. Och det är kokossocker i den här. Och så tänkte vi se om vi kan, om de kanske har en liten butik i den fabriken, men det verkar inte som de har det. Ja, det är väl dags att säga välkomna till dagens tisdagstankar som vi sänder från Edsbyn idag. Så att nästan realtid, det var när ni ser detta så var det igår. Så att det är måndag idag då. Och då är ju tanken lite grann när man ska prata om vad som har hänt i veckan. Men jag sa till Carola, jag har ingenting att prata om. Jo, det har du. Du kan tjata lite. Nej, jag kan inte tjata bara hur som helst. Det kan du visst, det säger hon. Du har så jävla lätt för att köta, säger hon då. Typ så. Det har jag ju inte. Men jag tänkte jag får väl försöka med någonting i alla fall. Och det var en sak som slog mig nu och jag ska ta det innan jag glömmer av det. För lika fort som man kommer på något, lika fort glömmer man av det. Därför så har jag ett litet noteringsblock hemma med en penna i. Där jag skriver upp saker jag kommer på och tänker det kan jag prata om i tisdagstankar. Men det blocket ligger ju hemma. Det var ungefär som när vi skulle åka ut nu för ett par dagar sedan över midsommar då. Så tänkte jag måste ta med mig mynta. Då satt jag uppe i våran lilla odling där med tomatplantor och myntan satt jag där och gjorde det. Så tänkte jag, så kollade jag, fan jag ska ta och klippa av en gren mynta och ta med och så kan man ha det till en god drink. Lika fort var det borta, jag tog inte med mig den. Ska du komma upp? Och då blir man ju lite sådär som man börjar undra ibland. Så vad jag skulle säga nu, det har jag faktiskt redan glömt. Nej, det har jag inte, jag skojar bara.
ligger hon där och bråkar bredvid. Den här såg ni jag använde nu här när jag gjorde kaffet. Och jag har väl använt den här 5 gånger nu kanske. Och jag måste säga, jag tycker den är skitfräck. Den är jättekäck. Fyller man den här med bönor så räcker det ungefär till... Ja, man kan säga, ni vet en sån pressobryggare, en stor sån, den brukar jag ta 5 kaffemått i. 2 fulla sådana blir lite drygt 5 mått, 7 mått ungefär blir det. Och en sån räcker gott och väl till 2 sådana här koppar. Det blir faktiskt halva kvar så det räcker till 4 sådana här koppar. Om man använder den espressomaskinen som vi har. Men jag tycker den är skitcheck. Så är det någon som är nyfiken så vet ni var den finns någonstans. Nu ska du spela fotboll här. Ska jag spela fotboll här nu? Små pojkar. Ja, det är en stor idrottsarena här. Men det är måndag idag så det blir nog inte... Sist vi stod här, vi har stått här en gång tidigare. Då helt plötsligt så var det bilar överallt runt omkring oss. Men det här är ju faktiskt en ställplats. Det är inte mycket för väder. Det är bara en grusplan som det behöver växa gräs på. Men här finns 8 uttag eller ändå mer kanske. Och det kostar 100 kronor om man vill ha el. Det är gratis att stå här tror jag va? Ja. Men däremot om du vill ha el så får man pynta 100 kronor och då finns det en swishkod. Så det är skitbra på hösten och vintern om man vill åka hit och stå här och ha värme i husbilen så kostar det inte mer än 100 kronor. Och här uppe finns ju skidanläggningar och lite sånt där både på längden och en slalombacke här uppe igenom. De har också parkeringar för husbilar. När vi pratar om det här med kaffe, det är så lustigt för den här espressomaskinen vi har, den har jag ju visat en hel del på YouTube och så. Och när vi var i Nusnäs nu, ni ska få se lite grann ifrån Nusnäs i dagens tisdagstankar tänkte jag. En annan service de menar. Fan vad lutar framåt den där bilen. Ja, han har inga klossar eller så är det väldigt lutande. Eller tänker han åka ner i vattnet. Det är inte så mycket, det är inga soliga platser, det kanske är därför. Jag kan köra så här kanske. Det är en badplats eller? När vi var i Nusnäs nu så helt plötsligt så kommer det en kille fram till mig och lite försiktigt smyger fram. Han kommer lite snett bakifrån så här så jag ser i ögonvrån att någon smyger fram och böjer sig lite. Excuse me, do you speak English? Sa han då. Jag hörde direkt att han var tysk på brytningen. Men det var bara tyskar där vi stod. Det var en svensk bil till tror jag det var. Sen var det bara tyska. Så frågade han mig. Ursäkta, jag såg att ni hade en YouTube-adress på bilen så jag har varit inne och kollat på lite filmer. Och jag tänkte höra eran espressobryggare. Vad får man ta på den? Sa han då. Och jag blev så full i skratt liksom. Då har han varit inne och kollat på några filmer och så har han sett vår espressobryggare och kanske hur vi har den placerad och så. Och så blev han nyfiken så var han tvungen att komma fram och fråga om den här espressomaskinen. Och då visade det sig att de hade köpt en espressobryggare på Aldi och nu hade Aldi helt plötsligt slutat tillverka en espressokapslar till den då. Då sa han, då vill vi ha en ny. Och då undrade han om den här var bra och vad man fick ta på den. Så jag sa, vi har ju köpt den på Amazon. Nej, så han började ställa massa frågor, eller vi började prata allmänt så här om både ditten och datten och litiumbatterier. De hade en husvagn. En sån här husvagn med höj- och sänkbart tak. Den var rätt fräck faktiskt. Ja, vad har jag gjort mer? Jag har gjort några grejer här i lastutrymmet som jag kan visa er vad jag har gjort för någonting. Jag tänkte jag skulle visa ett par saker som jag har köpt som jag tänkte det där är skitbra. Och det är de här näten. Grejen är att hela bilen är täckt med sån här filtmatta.
precis överallt är det sån matta här inne också. I taket, överallt. Och det är ju jättekäckt med sån matta för det dämpar ju ljudet och det isolerar och allt möjligt sånt där. Plus då tänkte jag, då kan vi köpa kardborrenät och sätta det på. Men det funkar inte riktigt bra. Det är inte tillräckligt grov matta tycker jag för att ha sådana. Utan de sitter inte så bra som jag skulle vilja. Nu har de här suttit uppe ett par veckor. De trillar inte ner av sig själv. Och man kan ha grejer liggande där i också. Det funkar. Men jag tänkte så här. Jag testar till att börja med nu. Och skulle det vara så att inte jag är nöjd med att ha det så här så att man inte kan liksom plocka upp och lägga ner grejer utan att det lossar. Eller att det blir krångligt så att säga. Då sätter jag en skruv på varje ställe här uppe. Räcker med en skruv och en bricka på här uppe så att då lossar de inte. Men vi får se, jag ska testa det. Jag tyckte det var smart. Man köpte ett 4-pack för inte allt för många kronor. Och det är jäkligt käckt när man har matta så. Då kan man ju sätta till exempel här uppe i taket och så sticka in grejer, tunna grejer, kablar eller vad som helst. Men då måste de ju sitta fast. Här har vi vårat yttertält eller vad man ska säga. Ligger med i bilen och vi har provat det nu och det funkar jättebra. Det kommer en film, där ni kommer få se hur det ser ut också när vi var i Ljusdal. Den ska redigeras den filmen också. Här har jag gjort så att jag kan lägga våra... Oj, jag lossade den. Eller jag kan hänga upp våra ramper där. Som vi kör upp på. Det var jäkligt käckt att få dem där också. Slippa ha dem stoppade någon annanstans. Det tar ju ingen plats när de ligger där. Här är annars ganska svårt att stuva här uppe. Så det tyckte jag var rätt käckt. Men vi ska kolla på en annan grej här på andra sidan. Det här är lite kul faktiskt. Jag har sagt en sånt nät där med kardborre också. Får vi se hur länge det hänger. Och till hubben för många år sedan så köpte jag ju en kompressor för att kunna pumpa cyklar och även för att kunna pumpa husbilen om det behövdes. Och det visar sig att den här pumpen funkar över all förväntan för den är väldigt liten. Men det är bra tryck i den så jag har varit jättenöjd med den. Det är ju inte så att man pumpar däcken på husbilen speciellt ofta. Men de gångerna jag har gjort det så har det funkat alldeles utmärkt. Och det har inte tagit en hel eftermiddag att pumpa hjulen heller utan det går ganska fort. Och cyklarna perfekt. Det är ju alltid så, om du ska använda någonting och det är svårt att komma åt det och du får liksom rota i lådor och grejer för att plocka fram det du ska använda. Då drar man sig för att använda det. Så är det bara, det spelar egentligen ingen roll vad det är för någonting. Men är det lättåtkomligt, lättillgängligt så att säga och få igång det också, då använder du det oftare. Det är jag säker på. Oj. Men älskling. Det är som Alice brukar göra. Jag fick luft i magen, jag pratar alldeles för mycket. Sitter hon och lyssnar på mig där uppe också, vet du. Jo, så vad jag har gjort nu det är att jag plockar fram den här kompressorn. Och så tänkte jag, var ska jag ha den någonstans? Och så har vi ju elcentralen i husbilen här. Elcentralen är ju täckt med aluminiumplåtar. Jättekäcka aluminiumplåtar som sitter med 4 fästen runt så här. Och så tänkte jag ett tag, ska jag sätta fast kompressorn i det gallret eller ska jag hitta en annan plats? Och så kollar jag uppe på skåpet, elskåpet. Här uppe. Där funkar det alldeles utmärkt att ställa den här. Och grejen är att nu har jag inte satt fast den, men den åker ingen för den står på gummifötter så den kanar inte iväg. Min tanke är att jag skulle eventuellt komma på något sätt och sätta fast den med bara ett litet stropp runt eller någonting. Men här tänker jag ha den. Och det jag har gjort det är att jag har köpt ett speciellt SIG-uttag här. Som ser ut så här. Och det här är en säkring på, nu kommer jag inte ihåg om det var 10 ampere säkring här i. Och sen en strömbrytare på.
Och så finns det en strömbrytare här uppe som man kan sätta på och stänga av. Och så startar den här pumpen. Och så har jag slangen här uppe. Och så som det ligger här, drar jag ut slangen härifrån nu, så räcker den här slangen till 3 däck. Inte på vänstra sidan av bilen fram räcker den inte till. Jag har inte provat att dra under bilen tvärs över. Det kanske funkar. Problemet är att det är spiral, så det går inte att kasta under den och fånga den på andra sidan, för den drar ihop sig igen. Men det kan hända att det går den vägen. Men då är alternativet att bara ta ner den här och så ställa den på marken här någonstans. Här är lång kabel, elkabel också, som jag eventuellt ska fixa till på något sätt och sätta fast här också. Jag måste säga att jag blev väldigt nöjd med det här. Det var jättekäckt. Och man tar inte så mycket plats från något annat heller. Här har vi hittat en plats när vi köper servetter. När vi är ute på långresa så brukar vi köpa, det säljs ofta 3-pack av den där. Då lägger jag de 3-packen där. Det ligger perfekt där uppe. Nu har jag ett kvar där. Vårat lastutrymme är ju mer eller mindre fullt. Inte riktigt, men nästan till fullt. Här finns på golvet en del yta där man kan lägga lite ölbackar och sånt där om man vill. Här är till och med den lilla pallen. Oj, det var en klädnypa. Men här är 2 cyklar. Vi har vårat tält med här. Och jag har 4 backar med grejer. Stegen, dammsugaren. Jag har en borste här. Och här är dammsugarskaftet. Så att, jag tycker det rymmer mycket för att vara. Det är inte så stort heller, lastutrymmet. Det finns större lastutrymmen definitivt på husbilar. Här ser ni, jag har satt ett sånt nät för att stoppa upp grejer. Ja, så här ser det ut, vårt lastutrymme. Här hänger vi våra regnkappor. Jag har min hemma nu i och för sig, men här har jag satt 2 stycken krokar så vi kan hänga regnkapporna där. De passar skitbra i det lilla facket som är under. Sen så sa jag i något skede att jag ska försöka tipsa om en YouTube-kanal som jag tycker är trevlig. En YouTube-kanal varje tisdagstankar, och så glömde jag det förra tisdagen. Men nu ska jag faktiskt ge ett jäkla bra tips på en YouTube-kanal. Och han heter Nick Jonsson, va? Nick Jonsson heter YouTube-sidan. Det finns flera stycken olika episoder. Grejen är att den här killen åker till olika platser och gör intervjuer med folk. Den episoden som vi såg, den heter, kan du läsa, det står Inside Florida's hidden off-grid boat communities. Jag får kolla. Ja, det var ju de som bodde i båtarna. Ja, just det. Det avsnittet som jag tänkte på som var intressant, det finns flera intressanta avsnitt, jag lovar. Inside Florida's hidden off-grid boat communities, det var ett långt ord. Det är skitskoj att kolla sådana här episoder tycker jag, när man intervjuar lite udda folk, eller folket i sig kanske inte är så udda, men de bor på udda platser och de lever ett udda liv och så vidare. Det finns flera episoder på olika ställen och olika personligheter och sådär, så kolla in den YouTube-sidan. Nick Jonsson heter den. Nu har jag inget mer att prata om. Har du något att prata om, älskling? Nej, jag är så täppt i näsan nu. Detta var dagens tisdagstankar. Lite av varje kan man väl säga kanske. Nu ska jag sätta mig och redigera den här filmen och så slänga ut den imorgon. Sen så kommer det söndagsepisod från antingen blir det midsommar eller så blir det när vi var i Ljusdal. Jag har inte riktigt bestämt mig. Jag tror det blir midsommarresan nu då på söndag, så missa inte det. Tack så mycket för att ni har varit med idag, och så har det bra. Och så en sak till, glöm inte att prenumerera och kommentera och tumma upp och hypa och allt det där. Kram på er!